Förlåt, var är han någonstans? Stig, herr Backe, var är han någonstans? Han låg där inne igår när jag lämnade sjukhuset. Lugna sig lite, fru Lövander. Hans tillstånd stabiliserades under morgonen så att vi flyttade honom till en vanlig avdelning. Åh, så faran är över nu? Vi tror det. Febern har gått ner och blodvärden är bättre. Tack och lov.